Välkomna till Knopa med Polyropes. Idag ska vi göra ett skotstek. En knop som är utmärkt för att sammanfoga två olika rep. Dessutom är säkrare än råbandsknopen. Så här gör du. Ta det ena repet. Gör en böj. Det andra. Gå igenom. Gå bakom. Och runt. Sen ska den under sig själv. Dra åt. Lycka till!